God morgon på er och tack för att jag får komma hit. Jättetrevligt. Jag heter Louise Furenby Yxne och jag ska prata lite om mitt forskningsprojekt. Det är doktorandarbete som jag gör. Jag ska börja presentera mig lite. Så jag är också en smålänning. Så jag har en kompis här i gänget idag. Uppvuxen i Småland och flyttade till Lund 2014 för att börja studera. Så jag har en bakgrund i mänskliga rättigheter. Och sen så har jag läst folkhälsa, det är min master. Och nu så är jag då doktorand vid Malmö universitet vid institutionen för vårdvetenskap. Sen har jag också jobbat många år inom civilsamhället i Sverige och då mycket med barn och unga. Med fokus på nyanlända och unga som är liksom ensamkommande och flytt i Sverige. Och då har jag jobbat många år på en organisation som heter TAMAM, Vänskap utan gränser. Och det är den här bilden som ni ser. Inte om ni känner igen TAMAM, de är ju stora här i Lund. Här. Vi har haft TAMAM. Vi har haft dem som mottagare av en del medel. Ja, ja, just det. Ja, men vad kul. Mm. Så där jobbade jag i flera år. Och det var därifrån som min liksom, passion för de här frågorna kommer och mitt driv att jobba för barn och ungas rättigheter. Och sen så är jag ganska ny doktorand. Jag började i augusti 2023. Jag vet inte om ni vet det, men det är lite roligt. För jag var ju här då på ett föredrag för ja, ungefär, kan det vara, 8 månader sedan kanske. Och lyssnade på Margareta Remgård när hon pratade. Jag vet inte om ni kommer ihåg om ni var här. Yes. Och då var det ju Fredrik, min tidigare kollega, som hade bjudit in mig. Och sen så stannade jag kvar och pratade lite med henne och sa så att jag alltid varit sugen på att doktorera. Så om du hör om någonting i framtiden eller om ni får dra upp ner så får du jättegärna säga till. Och då sa hon att vi har faktiskt en position ute nu, du borde söka den. Och så gjorde det och så fick jag den här tjänsten av det här projektet. Så det är ju lite roligt och det är jag väldigt, väldigt glad för. Jag tycker att det här kombinerar mina intressen och mina liksom, liksom områden väldigt, väldigt väl. Och det är det jag ska prata lite om idag då. Och har man frågor så är det bara att man bryter in så svarar jag på dem längs med vägen. Men det här projektet då kallas för Kids in Action for Health Equity. Så det är ett projekt som handlar om barns välbefinnande och barns hälsa. Det utgår från barnens egna perspektiv. Det är ett hälsofrämjande projekt som handlar om att liksom starta tidigt. Man stöttar upp barn och unga med förebyggande insatser. Och det är också till för att skapa mer jämlik hälsa. Vi ska gå lite mer på vad det innebär. Så fokusgruppen för det här projektet är barn mellan 10-12 år. De har vad vi kallar för migrationsbakgrund, vilket innebär att de själva eller någon i familjen, alltså föräldrar eller sådär, har migrerat till Sverige, antingen flytt liksom, eller någon delen kommit hit. Och de områden som vi fokuserar på är så kallat socioekonomiskt utsatta områden. Det är alltså där man har det sämre ekonomiskt och också socialt och sådär. Det är högre arbetslöshet och högre ohälsa generellt sett. Och det man vet då är att barn som har de här omständigheterna i livet löper större risk för ohälsa. Och det är både fysisk ohälsa, alltså diabetes, övervikt, munhälsa är liksom sämre i de här områdena för de här barnen. Men också mental ohälsa. Så många bär ju på liksom traumatisk stress och ångest och depression och sådana saker. Och många typer av så, orosproblematik. Så det är liksom det som vi vet, att de här barnen har speciella behov som vi behöver kunna möta. Sen vet vi också att det finns en bristande inkludering av att lyssna på de här barnen och förstå vad det är de behöver och ta in dem i processen för att stötta dem. Och det vi också ser att det finns ganska mycket fokus på att prata om risker när det kommer till de här områdena. Det är alltid vilka problem som finns och varför det inte funkar och varför är det så många som liksom hamnar i dåliga kretsar och sådär. Men det vi har sett att majoriteten går det faktiskt jättebra för.
Och många barn visar på en väldigt stark resiliens, som man kallar det. Så det är liksom en stark motståndskraft. Att trots de här ganska tuffa omständigheterna så utvecklas de i jättepositiv riktning och utvecklas och liksom blomstrar och det går bra för dem och de utbildar sig och får bra jobb och sådär. Så det vi vill göra här är att liksom ändra på narrativet lite och leta efter då riskfaktorer istället för bara att prata om riskfaktorer. Så vi försöker identifiera de styrkor som finns och stötta dem för att kunna liksom stärka en positiv utveckling istället för bara prata om problem. Och allt det arbete som vi gör är då grundat också i barnrättskonventionen som vi vet är lag i Sverige 2020. Så också sätt att se till att vi verkligen införlivar barns rättigheter och se till att barn får vara inkluderade i frågor som rör dem. Yes. Så syftet, det handlar om att vi ska försöka utforska, definiera, sätta ord på, mäta och kunna utvärdera barns välbefinnande. Och det vi vill göra här är att försöka bättre då igen inkludera barnrättsperspektivet. Ganska ofta så är det så att vi vuxen gissar när vi försöker förstå vad det är som barn behöver och vad barn går bra av. Men vi vill göra detta tillsammans med barnen. Vi kommer titta på frågeställningarna snabbt här sen, så då kommer det bli tidigare. Men det vi också då ska göra är att vi ska ta fram ett utvärderingsinstrument och det kommer bli en enkät. Där vi ska liksom utforma en enkät tillsammans med barn för att kunna fråga barn i de här områdena hur de mår. Så det är tanken att det ska vara ett instrument som är anpassat efter den här kontexten och vara mer liksom lämpligt för att förstå barns välbefinnande. Vi jobbar ju på individnivå, vi är ute i skolor och träffar barn och jobbar tillsammans med dem. Men vi jobbar också på en strukturell nivå där vi har samarbete med en strategisk grupp. Att personer som sitter på beslutsfattande positioner ingår. Så att vi har en ständig kontakt både då liksom i barnens vardag tillsammans med barnen. Men också med personer i skolhälsan till exempel och länsstyrelsen och sådär. Så jobbar i båda riktningar, vilket jag själv tycker känns väldigt roligt och givande. Och viktigt inom forskningsvärlden att man är förankrad så i verkligheten eller i samhället och liksom har kontakt med personer på olika positioner som har någonting att säga till de här frågorna. Och där hoppas vi också kunna driva ett visst påverkansarbete så det vi gör verkligen ger ett avtryck i verkligheten och att det blir bättre då för barn. Forskningsfrågorna lite snabbt bara för att det visar lite vad det är vi gör. Det första, det vi håller på med nu, den här fasen som jag är i, är att vi är ute och träffar barn. Och så försöker vi förstå vad välbefinnande betyder för dem. Välbefinnande är ju ett väldigt abstrakt och stort begrepp som skiljer sig från individ till individ såklart. Men det är också kopplat till tid och rum. Och det är därför inte jag kan säga vad välbefinnande betyder för ett barn. Och inte någon av er heller skulle kunna göra det. Utan det är viktigt att vi försöker förstå vad som är viktigt för barnen. Och speciellt att det här är ju barn som har en ganska speciell bakgrund och speciell levnadssituation som skiljer sig mycket ifrån min och många vuxna också. Och det som är nästa fråga är då vilka nyckelfaktorer i barnens kontext som är viktiga för deras välbefinnande. Och det knyter då till det jag sa inledningsvis, att vilka är styrkorna? Vad är det för någonting vi ska satsa på som hjälper och stöttar deras välbefinnande och positiva utveckling? Nästa fråga då är kopplad till det här enkäten vi ska göra. Hur kan man ta fram en sån här enkät tillsammans med barn och göra det ihop? Det är ju ganska ovanligt. Ofta är det ändå vuxna som designar sådana här mätinstrument för barn. Men här ska vi ta fram frågorna tillsammans för att vara säkra på att det blir barnens språk och barnens sätt att liksom förhålla sig till världen som genomsyrar enkäten. Och sen ska vi också titta på hur tillförlitligt blir det här. Och då ska vi jämföra det med ett annat mätintyg som används väldigt frekvent idag. Jag tänkte bara fråga hur vi definierar barn. Att det kan vara barn. Ja men precis, så den här åldersgruppen, vi fokuserar på barn som är 10-12. Yes. Men jag vet inte fram så det är en bra fråga. Och det kan också säga att det är väldigt ovanligt att man inkluderar så pass unga barn i forskning. Ofta kör man 15 år och äldre. Och det är klart någonting som gör det lite extra, alltså extra mycket utmaningar, men det är också extra viktigt och extra roligt att hålla på med. Yes, så lite om kontexten. Så den verksamhet som vi är i och forskar och det som är liksom grunden för vad vi gör kallas för Allaktivitetshusen i Malmö. Och det är ett hälsofrämjande initiativ som finansieras av Malmö stad. De här har kommit till för att man har sett att engagemanget i föreningsliv och aktiviteter är väldigt lågt i utsatta områden. Och man såg att det fanns mycket problem som ville stötta upp. Och då startade de Allaktivitetshusen. Det finns 4 stycken i nuläget. Och de är liksom som gratis fritids kan man säga.
Så de erbjuder en uppsjö olika aktiviteter efter skolan. De har också gratis frukost varje dag. Och de har några familjefester ibland på helger och vid högtider och sådär. Och de har lite aktiviteter alla dagar i veckan, men också vissa saker för vuxna och föräldrar. Och alla aktiviteter är liksom anpassade efter vad barnen själva vill. Så de jobbar med deltagarna väldigt mycket och försöker se vilka behov finns det och vad är det liksom som barnen själva efterfrågar. Och det är allt ifrån ja, men sport till läxläsning, till matlagning, till kreativitet och konstnärliga aktiviteter. Och syftet är att ge meningsfull och aktiv fritid till barn, men också stärka då de här lokalsamhällena så till att det finns en gemenskap där, att det händer positiva saker så det blir tryggare att vara där, och främja goda relationer mellan barn och vuxna. Här har ledarna som jobbar på aktivitetshusen en väldigt viktig roll. Ambitionen är att de också ska dela lite erfarenhet med barnen så att de vet var de kommer ifrån, vad det är för omständigheter de lever under. Och de jobbar väldigt mycket med tillitsbyggande och har liksom bra, goda relationer med barnen. Där de hela tiden liksom jobbar positivt och stärka barnen och vara en trygg och stabil vuxen som barnen kan vända sig till. Som sagt, det är behovsstyrt och deltagarbaserat och det är helt gratis. Ganska sällan så behöver man skriva upp sig, utan det ska vara lätt att bara komma liksom, så sänka trösklarna så mycket som möjligt. Och i vårt forskningsprojekt kan vara bra att veta så jobbar vi i tre olika team. Det är jag som jobbar med barngrupperna. Och det är då ute på tre olika allaktivitetshus där vi har barngrupper. Och då är liksom forskningsgruppen en del av vad allaktivitetshusen erbjuder för aktivitet. Så det kallas för forskningsgruppen. Så det är barn som har skrivit upp sig på den och så kommer de varje vecka. Där vi jobbar tillsammans och forskar med barnen. Vi har också kollegor som träffar föräldrar till barn som tar del av allaktivitetshusets verksamhet. Och så jobbar vi med aktivitetsledare. Så vi försöker förstå barns välbefinnande från olika perspektiv och närmar oss det från ett holistiskt angreppssätt. Som sagt, det är barn med migrationsbakgrund mellan 9-12 och vi har på 3 aktivitetshus. Och totalt har vi cirka 30 barn, det är ambition i alla fall. Och 10 på varje ställe. Och försöker uppnå en jämn balans mellan pojkar och flickor. Mm. En fråga. Yes. Du hade på förra bilden talat om välbefinnande. Mm. Kan du utveckla det lite grann? Vad det är egentligen så mer än det här, det står hälsofrämjande här. Alltså, inte bara hälsa utan det är något mer. Ja men precis. Nej, men tack för att du tar upp det. Det är jättebra. Så att man har valt att prata om välbefinnande. Man kan också prata om så typ, ja, men mental hälsa och sådär. Men anledningen till att vi har valt ett ganska så brett och abstrakt begrepp är att vi vill vara ganska öppna och låta barnen komma in och definiera själva och liksom lära oss vad det kan betyda att må bra. En annan anledning är också att vi vill liksom inte fokusera på bara så mental hälsa, för det blir väldigt så kliniskt. Det handlar ju någonting annat om välbefinnande. Plus att det är liksom lite öppnare och större. Så det vi vet är att många av de här barnen kanske har haft det svårt. Men man kan ju ändå må väldigt bra under de omständigheter man har om man får möjligheten att göra det. Så har man rätt verktyg så kan man ändå må väldigt bra, men då kanske det inte riktigt passar in i de här väldigt så kliniska uppdelningarna av vad hälsa är. Så det är ett lite abstraktare begrepp att vi vill kunna vara lite öppnare för vad som kan rymmas innan och att det kan vara lite bredare och större. Men det är ju, jag håller på att skriva min första artikel här nu där jag ska definiera liksom välbefinnande och vi förhåller oss till. Och det är ju en uppsjö av litteratur man försöker liksom angripa det här. Men här ligger det mycket i att barnen själva då ska vara med och förklara liksom, vad betyder att må bra för dig. Du kan ju ändå ha liksom problem och svårigheter och sådär. Man kan ändå uppnå välbefinnande. Vad betyder det i så fall? Och vilka faktorer ryms inom det begreppet och så. Yes. Jag tänkte dra en parallell om vad det här med hälsa och så, vad det kan vara. Jag är själv fysioterapeut och på 80-talet när jag började jobba så hade ju fortfarande inte de här biologiska läkemedlen kommit, så att hade man reumatoid artrit, alltså reumatism, så kunde det komma in folk som verkligen var, som man sa, söndervärkta, ni vet, ja, krokiga leder och var väldigt handikappade rent fysiskt. Men den här gruppen var nästan uteslutande väldigt nöjda, väldigt glada, väldigt tillfreds. Och jag förklarade med, dels så hade de en tydlig diagnos. De visste vad som gällde och de gillade läget. Och de mådde ofta ganska bra, men de hade jättemycket problem. Så tittar man utifrån så skulle man inte säga att de hade en god hälsa. Men de
upplevde en, ja, de mådde bra. De hade ett välbefinnande trots sin, och det kan man applicera här liksom, att det där med hur man ser på en individ behöver inte betyda hur de mår egentligen, va? Alltså det yttre behöver inte vara det som styr. Nej, men precis, exakt så. Och jag tycker det är jättespännande. Och det är också ett sätt att kunna liksom vidga sina perspektiv och låta sig bli lite överraskad. Alltså jättemycket här handlar om att sätta sig i baksätet och inte veta. Och låta liksom barnen öppna upp våra vyer, om man säger. Och något som jag kan nämna där, för att vi är inne på välbefinnande, är att man har sett att barn i en västerländsk kontext definierar välbefinnande som väldigt så individualistiska termer. Medan barn från många andra kulturer har mycket mer kollektiv syn på välbefinnande. Det handlar om familj och gemenskap, att kunna hjälpa varandra. Och sådana där dimensioner är jätteviktigt att vi får in här när vi försöker definiera faktorer för välbefinnande. Ska vi då bara sitta och liksom tänka på hälset från hur vi är vana vid det, så kommer vi missa jättemycket viktiga aspekter. Så det är lite så, svar på din fråga, tror jag. Jag hade en fråga till. Ja. Finns någon, finns någon koppling mellan alla aktivitetshusen och andra existerande verksamheter i kommunen, till exempel som rör idrott och så vidare, alltså någon sorts andning mellan de här systemen? Yes, ja, men superbra fråga. Jag tror att vi kommer in på det lite på nästa... Ja. Ja, men vi tar den här direkt, det är bra. Jo, så det vi gör kallas för community-based participatory research. Så det är liksom deltagarbaserad forskning som är baserad i de här communities. Så det är inte så att ofta i forskning så är det dels att liksom forskare åker ut och kanske forskar på någon eller någon är informant till forskning. Men här gör vi det tillsammans i ett samarbete. Och vi ser på barnen, ledarna och föräldrarna som våra partners och inte bara informanter. Men sen är det också då det community-baserade perspektivet som innebär att vi åker dit, vi är där i deras miljö och liksom utgår ifrån den kontexten. Och där inkluderas också en rad olika aktörer i community. Så vi samarbetar mycket med civilsamhälle, med skolor, alltså man har engagerat mycket bostadsrättsföreningar och sådana saker. Man försöker liksom knyta ihop olika aktörer för att stärka hela lokalsamhället. Så som svar på din fråga där. Och alla aktivitetshusen är ju väldigt väl förankrade. De tar in och samarbetar med de som de behöver. Så de har jättemycket samarbete med organisationer, föreningar, föreningsliv. Folk som har den kunskap som behövs. Liksom. Och det är också att ge barnen ett bredare kontaktnät och liksom hjälpa dem att förankra sig på olika sätt i samhället. Så de är mycket så studiebesök, de har varit på liksom operan, de är på olika dansskolor. Så de försöker verkligen så engagera barnen i samhället på det sättet. Ja, men precis som sagt, barnen är inte bara deltagare, de är våra unga medforskare. Nu har inte jag mitt passerkort på mig, men som ni ser där så har vi gett barnen sådana band och så står det att man är ung medforskare på. Så att de också ska så här, känna att vi är en del av det här, det är också vårt projekt. Ägandeskapet är jätteviktigt, deras röst är lika mycket värd som våran, alla de här sakerna. Jag ska inte gå in så jättedjupt på det här liksom forskningsmässiga och metodologiska, men det kan vara lite intressant, tänker jag, att lyssna på hur man gör när man forskar med barn. För det är ju verkligen inte helt rätt och inte helt vanligt. Men dels i och med att det här är så deltagarbaserat och det ska ske på så lika villkor som möjligt, alla ska kunna komma till tal så mycket som möjligt, så är ju min roll som doktorand och mina medforskares liksom uppgift att facilitera så goda plattformar som möjligt för barnen att kunna komma till tals, höja sin röst och uttrycka sig så fritt som möjligt. Och något som är väldigt vanligt är att man jobbar med foton när man jobbar med barn. Dels för att det är som sagt välbefinnande ett abstrakt och svårt begrepp, alltså även för mig att uttrycka mig om. Men också då för barnen som är unga, svenska ofta inte deras modersmål och så vidare. Men att bilder då är ett bra format att kunna uttrycka sig på och sätta fingret på känslor och liksom täcka in många olika svåra saker. Så att vår första forskningsfråga då som handlar om vad betyder välbefinnande för dig på alla aktivitetshusen. Och det ska också säga att vår uppgift här är att liksom se hur väl alla aktivitetshusen funkar. Alltså är det här ett initiativ som Malmö stad bör fortsätta satsa pengar på? Är det någonting som liksom barnen mår bra av? Och vad är det i så fall som barnen mår bra av som vi ska lära oss och ta fäste vid? Liksom? Så första uppgiften med barnen, då så gav vi dem en kamera, en mobiltelefon. Och så fick de springa runt på alla aktivitetshusen och fota saker som de tyckte symboliserade välbefinnande för dem. Och då kom de tillbaka med alla möjliga olika bilder. Och jag tänkte bara, herregud, hur ska vi liksom börja med det här? Det var
allt möjligt. Det var soptunnor, det var cykelparkeringar, det var papperskorgar. De tog jättemycket bilder på mat och sina ledare och sådär. Så diskuterade vi de här bilderna och jobbade med dem på olika sätt. Så de fick göra collage. De fick presentera dem, vi har väldigt mycket dialoger, det var när liksom diskuterar, ställer frågor till varandra och på så sätt så gräver vi djupare och djupare på förstå då. Och sen har vi tematiserat. Och ja, vi har också jobbat mycket med språk då som sagt för att kubanen ska kunna uttrycka sig på sina modersmål också. Dels är det ett sätt att göra det mer tillgängligt för dem, men också då det finns saker som man inte ens kanske kan uttrycka på svenska, men som de kan säga på sina egna språk, så att vi också lär oss därifrån de kommer och sådär. Och igen mycket dialogarbete. Och anledningen till att vi jobbar så här med liksom, ja, men, arbetssätt som inte är jättevanliga inom forskning och mycket så bilder och sådär, är ju för att dels delaktigheten, men också att erkänna en mångdimensionell syn på kunskap. Vi tänker att kunskap är mer än så som man traditionellt ser på det, där man kanske läser sig till det i en bok eller gör något klassiskt liksom, experiment. Utan här öppnar vi upp för att man kan leka fram det och man kan jobba på kreativa sätt för att ta sig an ett ämne och förstå någonting som är komplext och svårt. Och det här har varit jättespännande och jag är verkligen imponerad över hur barnen har tagit sig an uppgiften. Yes. Så nu började jag som sagt i augusti. Då var forskningsprojektet redan godkänt och igång, så jag hade tur. Jag kunde liksom börja direkt. Så vi har varit ute i olika hus som sagt. Vi har varit ute färdigställt den första delen av insamlingen av data i det första huset. Så det här är liksom, det vi har sett hittills är inte alls några färdiga resultat. Vi har inte något analysarbete. Men jag kan då säga lite kort tänka vad det är som vi har sett att barnen pratar mycket om. Så först och främst, som ni såg lite på bilden där förut, de pratar väldigt mycket om det här med att man får mat på alla aktiviteter i frukosten såklart, men också att de alltid bjuder på mellanmål, de får mackor, yoghurt, musli och sådana saker. Så väldigt sådana basic behov liksom, som man tänker att alla barn alltid får tillgodosedda. Inte så att de nödvändigtvis får tillgodosedda och att de är jätteviktiga i deras vardag, någonting som direkt är någonting som de pratar om betyder mycket för dem. Det här med att ha aktiviteter är också någonting som de har pratat mycket om. Man vet ju att många inte har tillgång till det annars, av olika skäl liksom. Och att ha någonting att göra är superviktigt. Det är inte heller någonting som är jättechockande. Men hur stort och viktigt det är för de här barnen och vilken skillnad det gör, kanske man inte har förstått. Och framförallt att det får komma från barnen själva, att det är någonting som är viktigt för dem. De pratar om det i termer av att det är viktigt att ha ett socialt sammanhang, att ha vänner att träffa och leka med, men också att man lär sig grejer och med det växer som person, att man får nya skills. Sen pratar de faktiskt också jättemycket om ledarna. Och här tycker jag det är roligt för då syns det att ledarnas lite så annorlunda arbetssätt kommer fram. Det här med att de pratar mycket om att ledarna är omtänksamma, att de är snälla, att de bryr sig om dem, att de tror på dem. Det är väldigt tydligt att det finns ett behov av en vuxen som rör sig lite i liksom någon slags gränsland där. Inte en förälder som man kanske inte känner att man kan prata med allt om. Föräldrar kanske också har väldigt mycket annat att göra. Många av barnens föräldrar jobbar natt eller jobbar dubbla skift och sådär, så det finns kanske inte samma tillgång till en vuxen hemma alltid. Och att det inte heller är en lärare som bedömer dem. Många barn har sagt att de känner att de kan prata med ledarna på ett helt annat sätt, för de sätter inte betyg på dem och de känner sig trygga med att de vill deras bästa och vill stötta och hjälpa dem. Och att de känner att de tror på dem. Men de har också uttryckt barnen att de tycker att det är skönt, för de är stränga men inte stränga. Så ledarna sätter gränser och är tydliga liksom. Men de känner ändå att det finns en lekfullhet och en kärleksfullhet i hur de är. Och det lilla jag kan säga från att ha varit alla aktivitetshusen är att de är alltid två ledare per barngrupp, vilket gör att det känns alltid mycket mindre stressigt. Vi vet ju alla att lärare är väldigt så överbelastade och har mycket att göra, men det känns som att det finns en resurs som är fullgod liksom. Det finns ordentligt med vuxen tid tillsammans med barnen. Ja, det skiljer sig ganska mycket åt. Vår forskningsgrupp är ungefär 10 barn per grupp då. Och det är ungefär man klarar av, skulle jag säga, där vi får forskare och två ledare. Men de andra aktiviteterna kan det variera. Och där jobbar husen lite annorlunda. Så vissa har sagt att den här aktiviteten har ett max antal, för annars så går det inte. Till exempel matlagningsgruppen är svår att vara för många i. Men samtidigt vill de inte ha att säga nej till barn, så vissa grupper är jättestora. Så det beror lite på vad det är för aktivitet. Och det är många barn pratat jättemycket om, som inte heller är jättechockerande, men som ändå ganska...
kampnadsveckan att höra så starkt från barnen är att de pratar jättemycket om trygghet och säkerhet. De här bilderna som barnen har tagit så tror de kort mycket på liksom så här, på larm och på lås och att de pratar mycket om att de liksom känner sig oroliga och lite rädda och det kan hända saker hela tiden. Och det är ju, många av de här barnen bor i områden där det är skjutningar och vi vet att kriminaliteten är ganska hög. Så att, inte heller så chockande som sagt, men att höra det från barnen är speciellt och också belyser vikten av att vi verkligen måste se till att barnen har trygghet när de växer upp och liksom områden där de känner sig säkra. För det är ingenting som liksom passerar dem eller går över huvudet utan det är extremt närvarande i deras vardag. Gemenskap som sagt, kompisar, aktiviteter och sådär, men det är också tydligt att de tänker mycket på sammanhang och att ha en kontinuitet. Många av de här barnen sagt, har haft en ganska orolig uppväxt, flyttat väldigt mycket, splittrat, uppslitet. Så att ha liksom en fast plats där man vet att här finns den här ledaren, här finns de här kompisarna, jag får mat på den här tiden, vi gör den här saken. Det verkar betyda väldigt mycket för dem, en fast punkt i tillvaron. Och sen pratar många om vikten av kreativitet och konst. Och det är jag själv lite så överraskad över att de själva lyfter det så tydligt. Behovet av att uttrycka sina känslor via att måla, sjunga, dansa och kunna skapa en identitet. Och det kan jag också tänka mig, min uppgift som doktorand är på något sätt abstrahera det barnen säger och försöka analysera det på ett lite abstraktare plan. Och det kan jag också tänka mig att många barn här lever i mångkulturell vardag, det är många olika bud från olika håll och att då själv försöka hitta en identitet att vem är jag och hur vill jag liksom förhålla mig till allt det här. Det verkar vara väldigt viktigt för barnen och där kreativitet och konstnärliga uttryck är ett sätt att kunna forma det. Sen pratar de också mycket faktiskt om ekonomi, att det är viktigt att ha råd med grejer och att det är svårt att ha råd med grejer. Och att en positiv sak med alla aktivitetshusen är att det är gratis och att alla kan delta. De får testa på nya saker de inte hade kunnat göra annars och det finns tillgång till resurser på ett sätt som de är väldigt tacksamma och glada för. De pratar också väldigt mycket om vikten av att familjen mår bra och att man har en familj. Och det tycker jag också att alla aktivitetshusets insatser med att ha familjefester och sådär känns väldigt viktigt. För att genom att hjälpa familjerna så hjälper man barnen, så man måste igen jobba på flera olika nivåer här. Och avslutningsvis har de pratat väldigt mycket om vikten av att få ha sin tro, sin religion och religionsfrihet. Att få tro på vad man vill, att inte behöva tro alls om man inte vill. Och det tycker jag också är väldigt spännande del här, att det är så, ligger så långt framför barn. Och det är också nog jätteviktigt i deras liv att kunna orientera sig i vad man står och vad man är och sådär. Och som sagt, det här är bara det som barnen har pratat om i början. Det är liksom inga fasta resultat, men det är lite det som vi har sett. Yes. Så vad ska vi då göra med detta? Varför är det viktigt att vi forskar på det här och hoppas att vi ska kunna bidra med? Yes, så först och främst så vet man att det är jätteviktigt att engagera den målgrupp som man jobbar för när man designar hälsofrämjande insatser och när man tar fram lösningar för barn. Barnen är liksom insiders i en subkultur som vi som vuxna inte alls har tillgång till och inte alls förstår och som ändrar sig väldigt fort. Så när vi frågar barnen så vet vi att vi fokuserar på rätt saker och vi vet att vi tacklar problemen från rätt håll. Och det är verkligen fundamentalt, för annars blir det att vi skjuter från höften och kommer inte träffa rätt. Och där får man ju verkligen så sätta sig i baksätet, låta sig bli överraskad. Och sen betyder inte detta alltid att barnen alltid vet exakt vad som är bäst för dem. Frågar ni vad de vill ha för fika så vill de ha godis varje gång. Men att de ger jätteviktiga insatser ur perspektiv och att vi tillsammans med dem kan resonera oss fram till vad som kanske är det bästa och det rimligaste. Sen hoppas vi att vi med det här projektet då kommer kunna främja barns hälsa och välbefinnande genom att förstå vad det är som är viktigt för dem, vad vi ska satsa mer på, vilka de här riskfaktorerna är och se till att rätt insatser görs på rätt sätt. Och det här är ju som sagt ett hälsofrämjande projekt. Jag är anställd vid vårdvetenskapliga institutionen. Men vi har varit ute på konferenser där alla aktivitetshusen och skolorna där alla aktivitetshusen ligger har pratat mycket om att det här har man tydligt sett är en insats som motverkar att barn faller in i kriminalitet. Alla aktivitetshusen sa själva att de hade en skola där de kunde se att ungefär 8 ungdomar hade de slussat in till alla aktivitetshusen som annars hade misstänkt hade fallit in i kriminalitet.
Det är inte mitt expertisområde alls, men man vet att barn rekryteras i väldigt tidig ålder och hamnar snett. Och kan man här fånga upp barnen istället, ge dem en aktiv fritid, ge dem vuxna att prata med, ge dem ett sammanhang, låta dem bygga självkänsla och identitet kring annat, så blir det en väldigt positiv inriktning där man kan undvika att väldigt mycket går fel. Hoppas vi och tror vi. Men det som också är väldigt spännande och som jag tycker är väldigt kul att hålla på med den här typen av forskning är att så att vi jobbar på nu i 4 år med det här projektet och sen har vi ett resultat, utan det är innebyggande i den här processen att deltagarna stärks med tiden. Det är därför det kallas för deltagande och aktionsforskning, för själva processen som sådan ska utveckla och stötta barnen. Och det kan man redan se på ett sätt som jag tycker är väldigt häftigt. Barnen har liksom redan utvecklat ett helt nytt språk för att uttrycka sig. De har blivit jättebra på att liksom formulera sig kring sådana här frågor. Jag kan bara tänka själv om jag hade varit med i en sån här grupp när jag var 10 år, att man liksom får börja resonera och tänka kring välbefinnande. Vad betyder det och vad kan jag göra för att må bättre och vilka strukturella problem finns det? Alltså vi pratar med barn om ganska sådana avancerade saker. Det är en jättebra ålder för att forma och styra lite grann vilken riktning de tar i livet. Verkligen, och de är fortfarande inte så tonåringar och lite så stängda. Nej. Och liksom blyga, de är väldigt öppna och passar sig väldigt bra. Så det, ja, det känns också som en sån typ när det kommer till det. En till där. Jag tycker det är väldigt spännande. Det är en typ av forskning där man medagerar. Man är aktionsforskning på något sätt. Ja, och, inte bara, att man observerar utifrån. Jag tycker det verkar väldigt lovvärt att jobba på det sättet som du gör. Nej, men precis så. Och det är det som gör det så himla roligt. Liksom. Och sen får man vara väldigt så anpassningsbar. Och barnen ska med och få bestämma liksom, om känns de här metoderna bra. Det är bra sätt att jobba på. Så det är hela tiden så. En iterativ process, men exakt så, det är faktiskt ett aktionsforskningsprojekt. Så hela insatsen är liksom en aktion i sig. Lars? Jag tänker, nu har ni fokuserat på den här gruppen med den bakgrunden. Om man skulle göra en liknande undersökning på, om man säger barn som uppväxta mer normalt i ett svenskt samhälle, med svensk bakgrund, samma åldrar. Skulle du se någon, skulle det vara någon skillnad på hur de barnen skulle se på välbefinnande, tror du? Ja, men jätteintressant fråga. Det där har också så tampats lite med. Jag tänker att så här, vad man kan säga och tänka om välbefinnande beror lite på vad man har för föreställningshorisont. Alltså vad tänker man är möjligt för att. Och där har de här barnen såklart vissa begränsningar. Liksom. Så det tror jag absolut. Mm. Men framför allt att jag tror inte att så mycket fokus skulle vara på att sådana här basic behov ska vara tillgodosedda. Som mat, rätten att gå och spela fotboll en gång i veckan. Mm. Ha pengar, ha tid, liksom, alltså åka på semester. Alltså sådana väldigt grundläggande saker tror jag inte hade varit så dominanta. De här barnen säger väldigt mycket saker som gör ont i hjärtat, för ett barn ska inte behöva oroa sig för sånt. Så det tror jag. Just därför så tror jag att en sån här forskning är väldigt viktig för kommuner och skolor och alla att få reda på. Mm. Att vi kan inte bara ta copy-paste på hur vi tror att, ja, jag skulle se hur mina barn liksom skulle se på välbefinnande, utan vi måste hitta andra faktorer. Exakt. Att jobba med. Jag tycker det är viktigt för det här. Nej, men exakt. Och det är befintliga mätinstrument för barns välbefinnande som används har just fått kritik på grund av det, att det inte är liksom anpassat efter barn med den här bakgrunden som har de här erfarenheterna. Och då ställer man inte vissa frågor och då missar man också jättemånga svar. Så det är exakt så som vi jobbar. Det är behovet vi försöker fylla. Lene, det var intressant det du sa om tron. För att i Sverige är vi ju nästan extrema vår syn på tro. Alltså någon som säger att de tillhör en kyrka betraktas ju i bästa fall som dum och i sämsta fall som extrem, kan man ju säga. Och det påminner mig om när vi flyttade till USA för ett antal år sedan och bodde där, så var det den första frågan man fick. Vilken kyrka man tillhör. Det spelar ingen roll vilken det var, om det var en synagoga eller en moské eller en lutheransk eller en katolsk. Men om man då sa, om man nu gjorde det, jag gjorde det ju inte det, men om man skulle säga att man inte tillhörde någon, då var man extremt kockad. Men det är lite bra input, det tror jag vi måste komma ihåg liksom som i så normsamhället i Sverige, att vi är ju extrema som inte har, vi är extremt sekulära, precis, och det blir ju en krock här liksom, också för de här barnen tänker jag. Många av dem kommer ju från jättereligiösa länder och så hamnar de här. Det blir ju en extrem krock, och då ser man också att de har svårt att orientera sig i det, men religionen är en viktig konstant. Och det tror jag måste också väldigt, verkligen respektera och ta hänsyn till för att de ska kunna
landar på något sätt så. Mm. När religionen kommer från en vuxen värld. Det gör den. Mm. Och att inte tro kommer också från en vuxen värld. Ja, men självklart. Ja, visst är det så. Jätt. Jag har förstått att hedersfrågor är mer utbredda än vad vi förstår. Kommer det fram någonstans här? Mm. Det är ingenting som har kommit upp alls faktiskt som vi har sett. Och det där har också tänkt mycket på, så här, vad gör vi om barnen berättar liksom jättepersonliga, jättesvåra och jobbiga grejer och sådär. Det har de inte gjort, och det tror jag att det är för att det är som vi är lite främmande för dem och sådär, och vi försöker vara där mycket och bygga nära relationer. Så det är, tror jag, att sånt kommer nog kanske mer upp att de pratar med sina aktivitetsledare om. Och det är också lite den funktionen de ska fylla, att de är någon trygg vuxen som kan liksom sträcka ut en hand och vara ett stöd och sådär. Men ingenting som vi har sett faktiskt. Just det med heder har jag tänkt på en del, att det betyder ju olika saker för en svensk och för en i den här kontexten. Alltså för mig som uppvuxen svensk så betyder heder, du kan lita på mitt ord, jag talar sanning, jag står vid mitt ord, jag gör rätt för mig. Det är heder i Sverige traditionellt sett, har ingenting att göra med kvinnor, hur de beter sig, religion eller kontrollerande eller så vidare. Så det är helt olika begrepp. Och där tror jag det kan krocka, att vi heder för en svensk är en sak, heder för en invandrare är något helt annat. Ja, precis. Det är inte alls mitt liksom expertområde. Och vi har sagt inte fått upp det så mycket, så jag vågar inte svara. Men det är möjligt att det är så. Lars, en sista? Ja, en sista. Nej, men vi var och lyssnade igår på EOS Cares hade nere på Stadshallen, och då var de invandrargrupperna då, de är fem eller sex grupper, och så pratar man om Ramadan. Och det har ju lite med det här att göra, kan man säga, för Ramadan startar ju nu, jag tror det är den 10 mars, och så är det en månad framåt. Och det berör ju både barn naturligtvis i den här åldern, och det som kom fram var ju att många barn tycker det där är jätteroligt med Ramadan, för att när det startar, då ska man ska äta ungefär vid 3-tiden på morgonen. Alltså det är ju innan solen går upp. Och det tycker barnen är jättespännande. Så att, och de berättar liksom hela storyn kring det här. Vilket jag inte alls var påläst på. Så ett litet tips är, googla lite på Ramadan och se vad det innebär. För ibland har vi förutfattade meningar om varför andra grupper gör det. Och det är liksom, många i den här gruppen påverkas ju av Ramadan i en hel månad. Mm. Mm. Alltså det måste vi på något vis förhålla oss till på ett eller annat sätt. Jag säger inte på vilket sätt, men vi måste förhålla oss till det. Ja, men att lyssna in och förstå, tycker du sätter upp på det bra då? Ja. Så måste, man kan inte bara bestämma sig för att så här är det nu. Man får också lyssna liksom och fråga och vara. Ja, för de gör det. Ja, då får vi faktiskt avsluta. Men jag vet, du får inget, du får inte betalt för den här tiden. Nej. Du är van vid det. Ja, precis. Du får lämna till gåvebrev. Tack. Vi skänker lite pengar. Super. Så nu tackar vi ännu en gång. Tack. Och nästa gång.